Don't stop, keep it up, champion, champion. Så där låter alltså Lillas nya signaturmelodi. Snyggt, ja. Sjunger av dig Amy Diamond. Varför tycker du att den här passar som Lilla låt? Jag är jätteglad att den är som signaturmelodi. Det känns jättekul. Och ja, den passar för att den är sportig. Alltså den handlar ju om sport. Och sen så, den är typ som en helklackslåt. Så jag tycker den passar jättebra. Ja. Det där var ju ett litet smakprov. Nu ska ni få höra mer och dessutom se vinjetten.